Languages here tonight, so jag får prata svenska och engelska samtidigt. Okej, vi tänkte fortsätta med en gammal låt från första plattan vi som heter Stone. Och den gjordes ju då väldigt länge sedan, så att säga, det var på 1900-talet, kan du tycka dig. Den heter Within the Garden of Mirrors, tänkte du. We'll be right back.
Tack så mycket. Hör ni bra? Ja! Ser ni bra? Ja! Kul. Jag tänkte köra en låt från en platta som heter Mammon's War. Yes! Nej, okej, okay, då skiter vi i det. Då har vi någon annan. Vi kör på dem. Tänk köra en låt som heter Poltergeist, tänker jag. Jag får lite med basen medhörningen där borta. Jag hör ingenting när jag står där framme. Så. Jag vill få lite mindre bas där borta i medhörningen. Han ska inte höra mig.
Vi tänkte köra en låt som inte från High Infinity album. Den är från en platta som heter High Infinity. Och den här låten har liksom aldrig blivit spelad live. Så vi har ju gått igenom lite låtar och tänkte att jag ska köra lite gamla, lite undra grejer som vi inte har gjort. Så det här är första gången den ser dagens ljus. Den heter An Ordinary Loser. Tomorrow's shining, he cries.
Basisten undrar hur låter det, för han är lite orolig för sin bas. Which, oh, vilket är naturligt. Naturligt förstås. Låter okej okay, eller? Ja! Ja! Låter jättebra! Kör på! Jag var högre eller? Nej. Tomorrow's child he cries. Inte igen! En gång får vi räcka. Det är väldigt lång den låten. Vi kan singa med den nästa gång. Vi kan få komma med en ny låt istället. Riffs! Gitarren från Mars här, så bara ta en stämning lite, en bara sekund bara. Millisekund! Det är nya strängar, då blir det så här. Jag har inte kört dem i tvätten än sen. Har du bytt av strängar rätt för du gick på? Okej. Byttar du strängar rätt för? Nej, om du byttar strängar. Ja, det byttar strängar, precis. De är dagsfärska. I bilen på vägen ner. Okej, okay, vi tänkte försöka oss på någon ny låt, om det är okej. Okay. Ja! Vi håller på att ligga i förhandling med något skivbolag här. Som heter Metal Blade Records. Och första delen med de gamla skivorna ska släppas på vinyl. De första kommer i slutet på april. Och så den delen är färdig med de fyra. Men vi är inte klara med en ny platta, men det blir någon. På något sätt blir det så här, med dem eller utan dem. Det som är det. Så får det bli. Ja. Men den här låten är i alla fall med på den plattan. Den här låten ska vara med på den plattan. Ja, jag tror det. Ja, det är i alla fall en låt som heter Stigmat, jag tycker. We'll be right back.
Tack för det. Det var aldrig känt. Det är värme. Tack. Jag är upp dem till taket. Det var ett professionellt svar. Vi ska återvända till en platta som heter Madman från Rico. Nej, det här är en film där vi tar det. Nu gick jag för det, men okej, whatever. Okej. Nej, det finns inte plattan, precis. Och Madman från Waco heter han. Ja, vi kör, okej. Okay. We'll be right back.
kunde bättre än vad jag gör, så jag bara komma upp. Köra på! Jättebra! Och nu kommer en låt från Heinefin. Heinefin, ja precis. Det blir rätt tjatig, jag tror jag för en viss röd tråd här. Men i alla fall, ja, det är samma platta igen då. Då är det en låt som heter The Children's Holocaust. Ja! Ja! Fan som jag! Yeah.
Skit i allt det där, skaka av er fötterna and let the dead bury the dead. We'll be right back.
Ge er själva en applåd också. All right! Fråga om vi kan köra en ny låt till, eller? Ja! Är säker? Ja! Är somna inte då? Nej! Ja, den är... Det är först en midtempo, rak, lång, så här, eller midtempo, och sen går det ner i en annan fas, så det är inte två låtar, utan det är en låt, så blir det brutalt dum i slutet på det, så blir det en annan fas. Så. Men det är samma låt. We'll be right back.
Den senare delen känns som en riktig begravning, okej? Men det är inte all the way around, det är tvärtom faktiskt. Det finns frihet där, det finns frihet där i spricken här ute. Yeah. Basisten hånar mig hela tiden. Ja, nej. Det är inte mitt fel som jag låter till en platta. Nu tänkte jag återgå till en platta som heter High and Infinity. Och jag tänkte spela en låt som heter High and Infinity. Varför hakar jag inte? Jag hade med.
jag iväg till Mammon's War. Och vi tänkte köra en liten mid-tempo-låt som heter Nashira. Okej, vi tänkte köra en liten Doom-låt den här gången. Som heter Jen.
en dålig spelare då.
så jag inte. No. Hade du väntat ha en morgon? Vi tänkte bara dra oss mot de slutet, för det är ett stackars annat band som måste upp här. Nej! Och eftersom det är mitt, eftersom det är en vanlig tisdag idag och inte heller fredag, sluta dricka det. Kör! Ta en till, hör du. Okej. Vi ska köra på, vi ska, men det här blir sista numret. Så vi ska gå tillbaka till första plattan. Det är lite buggy Doom. Det heter Social Warfare, tänk. We'll be right back.
Vi kan inte göra annat än att tacka så fruktansvärt jävla mycket. Alltså det var jävligt kul. Det såg lite mörkt ut i början, men helvete, det här blev bra. Alltså. Vi ska ha jättetack för att komma ut. Fortsätt att enjoy the next band, and whatever. All right. Tack så mycket.